Jag undrar, vad kallas läran om hundar? Genealogi, kynologi, mykologi eller hippologi? Oj. Hippo är det ju inte då, då. Det är väl snarare ett annat djur som bara inte kommer till mig just nu. Mykologi känns ju inte rätt. Jag undrar om jag ska ta en livlina på den här. Läran om hundar, är det något som stjärnorna kan kanske? Eller är det så att jag ska 50-50? Nej, jag måste fråga stjärnorna tror jag faktiskt. För mina livlinor, ringen vän, de är mer alltså, historieintresserade skulle jag säga. Okej. Okay. Nej, får vi fråga stjärnorna. Valet är ditt, hur gör du? Jag väljer att fråga stjärnorna. All right. Jag tror att de kan det här. Vi får se. Ja, kära stjärnor. Alltså, ja. Nu passar det. Ja. Ja. Ordet är ert. Ja, alltså, jag har hund. Mm. Jan har hund. Mm. Du har inte hund. Absolut inte. Men du känner hundar. Ja, nej. Nej, du tycker inte om hundar. Men jag kan gammal grekiska. Ja. Kynologi skulle jag säga att det är. Och vad skulle ni andra säga? Också kynologi. Eller förlåt, jag säger i alla fall kynologi. Ni var så självsäkra. Jag velade lite på den här, men jag säger också det. Då har vi tre stycken stjärnsvar på kynologi. Ja. Vad är ditt svar? Det blir ju kynologi. Kynologi B är mitt svar. Har du tänkt klart? Ja. Kynologi är rätt svarat. Du har 75 000 kronor.